Hej, Anders Excel här. Jag tänkte visa hur man kan lösa eller felsöka ett märkligt problem som kan uppstå med funktionerna letar ad eller xleta upp. Och det är att man får felvärdet saknas trots att två värden matchar varandra. Vi kan se exempel på det här. Här har jag data för aktiekursen för Volvo och jag vill då hämta värdet för indexet OMX40 för respektive datum. Så vi ser till exempel att vi har aktiekursen för Volvo här den 2 maj. Och vad vi vill ha här då är indexet för det datumet som jag ställt upp här. Och vi använder letarader för att det kan finnas datum som saknas sådär och så. Så jag måste, vi kan se här att de här två serierna inte är lika långa så att alla datum har inte både aktiekurs och index. Och problemet som sagt här, trots att här använder jag letarad som säger för det här datumet, hämta indexet för motsvarande datum som finns i kolumn G. Och trots att ni ser att de två datumen är identiska, det finns den 2 maj i båda, så får den felvärdet saknas. Och hur ska man då kunna undersöka det här? Ja, det första jag gör i det här fallet är att jag identifierar just de här två som är identiska. Och sen kollar jag om de faktiskt är identiska. Och det där kan jag göra med att jag sätter mig i en cell här till höger. Och så skriver jag en enkel logisk test som säger lika med det här datumet. Är det lika med det datumet? De ser ju likadana ut, men det kanske är någonting med dem som gör att de inte är lika. Och då ser ni att jag får värdet falskt. Det betyder trots att visst de ser likadana ut så är de inte likadana. Och vad är då problemet? Ja, det här är ett problem som ofta kan uppstå när man importerar externa data. Som i det här fallet då jag har importerat aktiekurser och indexdata från Nasdaq-börsen och sådär. Och när man gör den här importen så kan det ganska ofta uppstå att i den importerade datan så finns det någon typ av dolda tecken eller någonting som man inte ser. Och generellt sett så är ju datum speciella. Datum är ju egentligen formaterade tidsserier. Ja, jag går inte in i detalj, men jag har en film jag länkar till den här som handlar om hur man kan räkna med datum och tid i Excel och förklara datumets speciella natur. Men okej, okay. Det första jag kan undersöka är att om jag gör kolumnerna lite bredare så kan ni se direkt en detalj som vi kan se. Ni kan se att datumet i min kolumn som ligger i kolumn A, den är justerad åt höger. Och datumet som finns i kolumn G är automatiskt justerad åt vänster. Och det låter ju oväsentligt egentligen. Men i Excel är det så att tal alltid är högerjusterade default. Och text är vänsterjusterade. Så här signalerar ju att datumen som finns i G-kolumnen inte är tal, utan det är någon typ av text. Och det blir det om det finns något konstigt tecken i det som gör att Excel inte förstår att det är ett datum. Jag gör som så att jag dubbelklickar i cellen med datumet. Sen ser jag om det finns något dolt tecken. Det verkar inte finnas som jag kan se. Ibland kan det finnas som ett litet mellanslag. Och skulle det finnas det, då kan man markera det där mellanslaget och sen gör man en sök och ersätt. Nu fanns det inget dolt tecken just i den här datumserien, i alla fall inget så jag kunde liksom få tag i. Men jag gör en liten parentes bara för att visa hur man kan lösa det med sök och ersätt annars. För att här kan vi se om jag går in i det här datumet som också ni ser är vänsterjusterat. Så när jag klickar runt i datumet så kan jag upptäcka att här före året så finns det någonting som ser ut som ett blanksteg. Det behöver inte alltid vara ett blanksteg eller det ser bara ut som någonting finns där. Och vad man kan göra då är att om jag markerar det och sen klipper jag ut det. Jag gör bara Ctrl-X sådär. Om jag då trycker Enter, då kommer ni se att nu blir det högerjusterat och det här blir ett datum. Sen kan jag markera hela kolumnen. Jag klickar på G-kolumnen så här. Och går sen till sök och markera och väljer ersätt här. Och jag klippte ju ut det där konstiga som fanns i det första datumet. Så nu kan jag med Ctrl-V klistra in det. Det ser ut som att det ser ut som ett blanksteg. Man ser det inte alltid, men ja, jag klippte ut det som fanns i den cellen. Och sen i och med att jag har markerat hela kolumnen nu så kan jag välja att klicka ersätt alla här. Och då har jag ersatt det här konstiga osynliga tecknet. Eller jag har tagit bort det helt enkelt och vi har färdiga datum här. Men åter till mitt andra exempel. Men i det här fallet så när jag går in i datumet och trycker så trycker jag Enter.
Då kan ni se hur det datumet blir högerjusterat. Så tydligen verkar det vara som att det räcker med att jag går in i cellen och trycker ett enter, så blir det ett datum och ni ser att helt plötsligt matchar det. Ett knep att hantera det här, för jag vill inte gå in och göra enterslag på varenda datum, det är att använda en smart funktion som finns i Excel. Det är att tvinga den här texten som datumet är in i en formel, en beräkning som konverterar det till ett tal. Det låter krångligt, men vad man kan göra det är att om jag tar och multiplicerar det här datumet med 1, då kommer det vara samma värde, men man har tvingat in den i en formel som gör att det konverteras till ett tal. Och det där kan man göra med funktionen klistra in special. Och det gör man på det här sättet. Jag skriver in siffran 1 i en cell där. Och sen kopierar jag den cellen. Så, kopiera. Och sen markerar jag kolumnen som har alla mina datum. Och det gör jag ställer mig i första cellen där och sen med Ctrl-Shift neråt pil. Så kan jag markera till sista kolumnen. Och sen går jag till klistra in special. Ni har klistra in där och sen väljer jag kommandot klistra in special. Och här väljer jag då att multiplicera. Vad det här kommer göra nu är att den tar ettan här och multiplicerar med de här cellerna som jag har markerat. Och då kan ni se det magiska som kommer hända när jag klickar på OK här. Whoops. Då ser ni hur det här helt plötsligt blir ett tal. Talet ser lite konstigt ut och det beror som sagt på att datum i Excel är egentligen ett tal som börjar med siffran 1 för den 1 januari 1900 och sen räknas upp. Så tal är en tidsseriekod. Som sagt, jag har en film som pratar mer om hur man räknar med datum. Men för att det här ska se ut som datum så tar jag då och formaterar det som datum. Så talet 44680 är detsamma som datumet 3 maj. Man kan säga att det här säger att 3 maj inträffade 44680 dagar efter 1 januari 1900. Ja, se min film där så förstår ni mer om det. Nåväl, jag konverterar det här som ett datum genom att klicka på den här datumformateringsrutan och sen väljer jag det som ett kort datum. Sådär. Och nu ser ni att det är datum som är högerjusterad och då kan vi se om min leta rad-funktion här fungerar. Jag högerklickar bara i högra hörnet på den för att kopiera den neråt. Och så ser ni hur det matchas. Och då uppstår ju naturligtvis att vi hittar ju några värden som fortfarande saknas. Och det beror ju på att det finns inget index för den 14 januari. Vill du veta mer om sånt som har med det här att göra så kan jag dels rekommendera min film som handlar om hur man hämtar aktiekurser och gör ett snyggt aktiekursdiagram i Excel. Eller varför inte min film som går in lite mer på djupet om hur funktionen leta rad och x leta upp fungerar. Hoppas det här tipset har varit till nytta. Tack för att ni har tittat.